hörni, välkomna tillbaka till mig. Idag så tänker jag visa er lite sommarshopping som jag har gjort. Och det här är ett samarbete så att ni får bestämma själva om ni väljer att titta vidare eller inte. Men jag hoppas att ni gör det. För idag så tänker jag bjuda er på en lookbook. Och det var så himla länge sedan jag gjorde det. Och det känns som att det kanske inte är lika trendigt längre. Men, jag vet inte om ni ser det, men här hemma hos mamma som jag befinner mig nu, det är så himla fint. Och de har byggt som en jättefin uteplats och det är så somrigt och härligt och det är typ 30 grader. Så jag bara så här fick sån feeling för att göra en lookbook. Jag hoppas att ni tycker om min lookbook lika mycket som jag tycker om den. Och har ni några förslag på videos så snälla skriv här i kommentarsfältet, för jag börjar få lite så här, jag börjar bli lite sommarlat. Så kom gärna med tips, så startar vi igång min lookbook nu.